gå till Kanget Valaina Saxi håller min jordno bro. Siga min jordsai hod hjälp med satt med satt. Nebel vale med kek. Passion drive siga. Kalla. Jemat ni då utarara igen. Jemat fanet lo jinga igen. Jemat tagen jag så igen. Jemat gen om ett avfyll. Back home, my mother has a land, bro. Ziga, look at Fendiga.